Vad tycker ni man ska hitta på om man vill ha lite roligt? Ja, det är ju att de kommer till Skövde stadsteater. Ja! Ja! Det är roligt! Ja, det är roligt! Har du något du vill hälsa alla som inte har sett den här musikalen än? Ja, kom hit och titta på föreställningen för den är bra. Ja! Yeah.